till Dalstorps kyrka på Palmsöndagen. Påsken närmar sig och jag är glad att vi kan ändå fira den tillsammans via nätet så här. Så här står det i evangeliet för Palmsöndagen. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen, andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både de som gick före och de som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son, välsignade han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. När han drog in i Jerusalem blev det stor uppståndelse i hela staden och han frågade: Vem är det? Vem är han? Och folket svarade: Det är profeten Jesus från Nasaret i Galileen. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jesus rider in i Jerusalem och blir mottagen som kung. En del predikanter brukar göra en stor sak av att det är den här samma folkmassa som står och ropar Hosianna, välkommen och hjälp oss. Som sen några dagar senare kommer att ropa korsfäst honom, korsfäst honom. Jag tror kanske att det är snarare så att det finns båda delarna där i staden. Det finns de som är väldigt glada för att någonting ska förändras. Och så finns det de som skulle önska att det helst bara kunde fortsätta och vara som det är. Till exempel de som bestämmer där då, översteprästerna. Jag tror också att det är så att så är det i var och en av oss också, i vårt hjärta. Att det finns de sidan i oss som längtar efter och vill att Jesus ska komma nära. Att Gud ska råda över oss och hjälpa oss i våra liv. Det finns också de sidorna i oss som säger att det här vill jag inte. Jag vill helst fortsätta att styra själv och bestämma själv hur det ska vara i mitt liv. Jesus kommer oavsett till staden. Han frågar inte om lov. Utan han kommer inridande där och han kommer till det som är hans, står det skrivet någonstans. Alltså alla tar inte emot honom. Den här vägen in segertåget blir ju en vägen till hans lidande också som vi får följa här genom påsken. Så här står det i en av våra adventssalmer. Lägg för hans fot din prydnad. Giv honom tro och lydnad. Välsignad vare han som kommer i Herrens namn. Amen. Vi ber dig Gud, kom till oss. Råd hos oss. Kom och hjälp oss. Stötta oss. Idag ber vi särskilt för alla som lider under den här pandemin. Alla som är drabbade. Alla som är rädda. Alla som är sjuka, alla som har blivit drabbade på andra sätt. För alla som är ensamma. Jag ber att du hjälper alla som hjälper andra i sjukvården eller på andra sätt. Kom var oss nära, Herre, du känner oss och vet vad vi behöver. Vi lämnar oss själva i din hand. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gå i Herrens frid.